den 23 september. Se Zack och Cody som du aldrig sett dem tidigare. Dylan och Cole Sprouse är stjärnorna i sin första Disney Channel Original Movie. Det skulle bli deras bästa semester någonsin. Det är vårt sista bolo och du väljer ett biologiskt reservat före mig. Cody, precis den jag letar efter. Tills en massa gammalt bråk gjorde att de gled isär. Jag hatar dig. Det var lite hårt. Vi kanske är tvillingar, men vi är inte bröder. Men när de hamnar mitt uppe i en värld av galna vetenskapsmän och onda tvillingar. Du och din bror borde vara perfekta för hans forskning. Mina herrar, får jag presentera Gemini-projektet. Så nu måste de hjälpa varandra för att kunna rädda sig själva. En ny tagning av Det ljuva livet. Tror att det är lika långt ner som det ser ut? Som går i full fart. Ända från början. Förstår ni vad det betyder? Bänken! Ända till slutet. Det här kan förändra världen. Zack och Codys ljuva liv. Film. Cody! Billy! Woody! Zack! London! En helt ny Disney Channel Original Movie. Premiär fredag den 23 september klockan 16:30 på Disney Channel.